Hej på er, går det bra? Ja. Jag var ju här inte här men i Skövde för några månader sedan och berättade om lite det jag sysslar med, sport och resor och vilda djur. Och vi fortsätter på det här temat. I våras så tog jag mig för 7:e eller om det var 8:e gången till Indien. Och ett nytt djungelområde som jag inte har besökt. Det är ganska svårt att hitta det. Den här pojken, han kallas Baloo. Men jag och min vän som var där, vi tyckte han var så lik Mowgli i Djungelboken, så vi sa Mowgli till honom. Och sen efter ett tag så kallade de mig och min kompis för Mowgli och Baloo. Så att det var en underbar ställe. Det här stället ligger 30 mil från Nagpur, om du nu vet var Nagpur ligger. Men det är lite snett så här, i Indien. Detta är ganska typiskt mig. Det är Patrik Österberg som jag tog med mig, en jätteduktig frilansfotograf. Han bevakar Schlagerfestivalen och Kungafamiljen. Och han satte igång och arrangerade i byn. Men detta är typiskt mig. Jag har alltså glömt mitt pass när jag åkte till en stad. Det var polisförhör. Så, på vägen hem då. Detta är alltså ett kolkraftverk. 45 minuter utanför ett djungelområde. Och här finns ju tigern, men den är hotad nu på grund av de här miljöförstöringarna. Staden heter Chandrapur och där har vi den bengaliska tigerhonan. Hon kommer smygande på vägen här. En fantastisk känsla. På eftermiddagen så hade vi då haft bilavbrott, bensinstopp. Så det började inte så bra den här safarituren på eftermiddagen. Men så kom hon där. Perfekt eftermiddagsljus. Min kompis åkte hem. Jag fortsatte. Var mig själv. Och så plötsligt en morgon hörde vi något. Vi hörde varningsläten. Då var det en hona. Ungarna hade hon gömt in i skogen. Men hon smög ut och drack. Och det är sådana här bilder jag helst vill ha då. Nu hade jag hoppats att jag skulle få se dem bada. Men det har jag inte lyckats någon gång. Sen så tog jag mig Patrik, som heter Patrik Österberg. Han åkte till Goa. Och skulle vi leva livets dagar där. Jag tog mig till kylan till Ladakh. Och jag skulle försöka hitta den nästan omöjliga snöleoparden. Om ni kommer ihåg så var jag i Pakistan och härjade förra berättelsen. På Pachakucha. Och det gick ju inte med snöleoparden då. Men jag har inte riktigt givit upp. Så vi försöker igen. Den här gången är jag tillsammans med en kompis som jobbar för ett snöleopardforskningsprojekt. Och en man som är kock. Och en ung kille som kallas för Chang heter han. Och det är lite kul för Tintin i Tibet, i avsnittet, han hette ju Chang också. Det var lite kul. Maten är underbar i det här tältet. Lagade han till, jag tror det är det goda nanbrödet. Kocken var ju som en trollkarl. Han kunde till och med hålla pommes frites till mig en kväll faktiskt. Han försökte få mig att äta hans vegetariska rätter, men det gick inte. Så börjar vi vandra och detta var väldigt praktiskt. Läget ligger ungefär på 4000 meters höjd. Men vi är mitt inne i dalen som heter Spanguvelli eller Spangodalen. Nu är ju inte detta något bra väder för att hitta snöleopard eftersom vi ska ha snö så vi kan följa spåren. Men efter ett tag, vi hörde någonting. Jag frågar, är det vargar? Nej, det är snöleopard, säger Jigmes. Han härmar, han gör något så här. Au! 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 Inte speciellt bra härmat, ska jag erkänna. Men så hörde jag. Och det var alltså, där sitter en mating call, alla vanligheten. De första bilderna, det var ju knappt där jag trodde bara jag skulle se det i en tubkikare. Det här djuret har jag lagt. Och de andra var redan på väg ner då. Ja, då ska vi snabbt byta spår och åka till Tyskland. Och nu är vi på helt andra plan. Men det var jag hade överblick. Jag är på VM för damfotboll. Frauen Weltmeisterschaft. Och detta är 50 gånger som jag bevakar den här turneringen. För tidningen Svensk damfotboll. Det var ett litet fanmade, Hansens område i Frankfurt. Vi har redan hoppats till semifinalen. Då ska man visa 20 bilder med så tajt intervall så blir det. Sverige-Japan. Jag sitter med ett jätteobjektiv. Jag hade ett långt zoom och jag lånade ett. Det blev ännu längre. Och sen fick ju Sverige brons. Man kan säga lite överdrivet att det tog mig 7 år att hitta min snöleopard. Det tog Sverige 8 år att få medaljen. Jag var på plats när de fick när svenska damerna vann silvret, eller förlorade.
Och det har varit mycket tårar och allting. Jag fortsätter. Vi är i Frankfurt, vi är i finalen. Japan, USA. Jag sitter på plats igen. Jag har lite flyt den här gången. Det gäller verkligen att ha det. 2-2 är på väg. Precis i sista övertidsförlängningen. Om det nu heter så. Japan. Och där har vi guldmästarna. Japan vann alltså. Och det är ju rätt kul att Japan vinner när det är Pecha Kucha, eller hur? Ja.